Okej, nästa. Beräkna värdet av 5000. Multiplicera med 1,12 upphöjt till x. Men x är ju 5, så skriver vi 5 där. Avrunda till hela hundratal. Okej. Så har vi 5000. Multiplicera med 1,12 upphöjt till 5. Och det ska vara hundratal. Det ska vara, jag fick den här. 8812 egentligen. Men jag skulle till hundratal, så det ska vara 8800.